alla legenda och välkomna till ännu en video här på Instagram. Idag så är jag i Idre för det är sportlov och då har vi åkt till Idre. Och då ska vi vara här i en vecka och då så ska vi filma när vi åker skidor. Det kan bli längd och slalom, men mest slalom. Så här är en vlogg alltså. Förra vloggen var väl för sönder vad det var. Ja, men då så i alla fall så ska vi köra skidor. Och nu så snart ska vi åka här och köra längdskidor. Så ni kommer få se en ganska mycket tror jag vid längdskidorna. Så jag hoppas det går bra. Så vi ses. De kämpar på i alla fall, alla som är där borta. Så ja, vi får se hur det går, så vi ses. Andra plats. Ja, det är starkt. Här är minst också. Ja. Ja, nu är det ont i ryggen här för jag... Vi lite hela tiden. Det är spurten. Ja, vi ska ha det här nu. Arvid. Är det Carl? Är det Arvid? Nej. Ja. Arvid, du är inte alls trött. Gud vad långt bak ni var alltså. Men vad hände liksom? Det var jättelångt bak. Är det med guld eller silver? Silver. Ja, det är bra. A few moments later. Ja, tjena. Då är vi tillbaka här Dora. Och ska åka ännu en gång längdskidor. Eller nu på eftermiddagen. Förra gången var det på förmiddagen. Så nu ska vi åka en till. Men den här är lite kortare. Den förra var 5,5 kilometer. Fast den här är bara 5 kilometer. Den heter Femma. Så jag hoppas att det går bra. Så vi ses. Thank you.
Och jag kommer göra en video imorgon också när jag åker skidor. Jag får se om det blir längd eller slalom då. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Så ja, det var ju inte jättekallt idag faktiskt. Men jag tror det ska bli ganska kallt imorgon. Så vi får se. Men hoppas att ni gillar den här videon, så vi ses.